Förvånad när man checkar in. Man kommer in och ser det här. Och då tänker man, vad bra, vi har fåtöljer. Och då ser man här, rummet fortsätter och fortsätter här. Och då ser man, här finns det ett sovrum. Titta, en bred säng och en tv och AC. Jättebra. Är man inte nöjd med det kan man ta det här rummet. Två sängar och en fläkt. Men är man kräsen kanske man vill ytterligare ett sovrum. Och titta, det har vi. Ett rum med fläkt till. Här kan det ju bo en hel klan. Varför två turister får en hel lägenhet? Det kan man ju fråga sig. Men nu är det ett faktum. Vad säger du om det här trånga boendet? Ja, vi ska nog kunna stå ut här. Jag är nöjd. Det är fjärde på tavlan. Alltså. Det är fina saker. Ja, i all upphetsning har vi varken sagt vart vi är eller vad hotellet heter. Hotellet heter Diego de Almagro. Och ligger i Antofagasta. Ja, har vi något mer att säga? Nej, vi får väl ha karta för att kunna hitta runt här. Det undrar jag över det. Vilken av dörrarna är utgången? Den ljusare, högra. Och vart går då den andra? In till grannen. Om vi vill ha ännu mer yta kanske vi kan få ta bort den där dörren.